Då ska vi räkna den här uppgiften. Jag gör multiplikationen först. 2 gånger 0,3 Det är 0,6 Och sen ska jag ta bort här 0,02 Och här kan man tänka så här att jag har 0,6 och så lägger jag till en nolla här på slutet. För 0,6 eller 0,60. Det är samma sak. Och så sen ska jag ta minus 0,02. Sådär. Och då har jag 0 minus 2. Det går inte. Måste låna. Så jag har 10 då minus 2. Det blir 8. Och eftersom jag har låna här så har jag 5 kvar. 5 minus 0. Det är 5. Och så för jag ner kommatecknet och nollan så 0,58.